Regeneration på detta ska bli en informationsvideo och det är så att jag vet det ska berätta om hur jag mina videos, det jag gör att jag spelar in videos här, den här typen idag och sen så vet det gör videosen så lägger upp dem typ en annan dag. Så ja, och ni undrar kanske om det ska hända någon gång inte jag gör, ska göra några videos. Är det så att jag har videos på G men jag kanske kommer inte lägga upp dem. Och en annan sak är att undrar vad som händer med LOL och WoW, att jag känner så här, vad är det jag ska spela in på det? Vad är det jag ska göra på det? Ja, det är lite svårt med att tänka på vad är det jag ska spela in. Så jag har lite svårt där hur jag ska göra det här. Så ja, det var väl det, tror jag. Och sen en sak till, Minecraft, det kommer alltså att hela tiden. Och LOL kanske. Eller Diablo. Ni har ju sett mycket Diablo. Ni ser någon som sagt, kom igen nu. Gör mer Diablo-videos. Ja, jag tänker göra något gör det åter. Så.